Jag är ju antagen av Smartson och testa Motorola Moto G 6. Deras nya telefon. Och som ni ser så har jag packat upp den och ja, hunnit använda den lite grann. Första intrycket, ja, rätt positivt måste jag säga. Den är ju lite rundade former och det gillar jag. Skön att hålla i. Ja, ganska bra tyngd. Till vardags har jag en Sony Xperia XZ och den är ju mycket kantigare. Är inte så jätteskön att hålla i. Den är lite tyngre också än den här Motorolan. Och den här har lite större skärm. Uppladdningen gick fort. Väldigt fort faktiskt. Och det ska väl vara en av fördelarna med den här telefonen. Den ska ladda upp fort. Och uppstart av telefonen, ja, något långsammare kanske än Sony, men det är marginellt. Någonting som inte var så positivt, det var att det här facket, eller själva hållaren för SIM-kortet och SD-kortet, ja, det var en lite, man fick trycka ganska hårt med pinnen för att den ska öppnas, men det kan ju vara att telefonen är ny. Men sen just hållaren, speciellt för SD-kortet, var, det gjorde väldigt knökigt att få in. Klackarna som ska hålla upp det var väldigt små, och sen kändes det som att SD-kortet var lite för stort för hållaren. Att man fick lägga in den snett och sen trycka till den, och jag höll nog säkert på en 10 minuter, en kvart innan jag fick dit den. Så det var lite knökigt. Men annars, första intrycket, positivt. Så att jag ska väl använda den och testa den lite, så får vi se vad helhetsintrycket blir i slutändan. Men ja, tack för att ni tittat.